Hej och välkomna till en fredag med mig, The Mr. Gamer. Ja, och idag så har jag med mig två gäster. Ja, det är The Good Gamer och... Ja, och sen min lillebror Kasper. Kasper Gamer. Förlåt om alltså liksom inspelning i bröst, för jag vet inte varför, men jag gör det ibland. Det är ibland som blir lite knasigt, tycker jag faktiskt. Jag sitter här bakom. Vet du det? Jag är ensam. You're alone. Friendly alone. Nej, inte peta mig i näsan. Det här är att du vill hålla på med min klocka nu igen. Vad coolt, va? Nej, den där funkar inte, den är trasig. Ja. Oj, piper den. Jag tyckte vi har det gött med att äta. Ska vi göra så här då? Kasper, tryck två gånger. Och en till. Bra. Oh, hej, så trycker du på den. Ja, oh, det där var läckare grejer än det. Ja. Som min mamma säger om kola, det är starka grejer. Nej, fy fan, var det den nu då? Can I take a drink? Ja, två. Hadraja. Hadraja. Vad är det du sa? Ska jag dricka den också? Nej, och den är så här skål. Skål, jaha. Cheers. Ska jag också skåla? Skål, skål, hons har igen. Jag sa på engelska. Cheers. Eller ja, men jag är inte sån här engelsk nisse. Jag är bland här. Jag är spanjor, vet du. Ska jag ta dem nu? Får jag smaka lite sprit eller? Åh, gud vad svår den var. Så. Ja. Ska jag också då? Sprite alltså. Ja. Vadå? Jag tycker att Sprite har en väldigt bra kallelsenamn. Ja. Sprit. Men alltså, det är bara någonting man hittade på. Ja. Av en anledning. Jag vill även gratta Krille för 30 prenumeranter. Ja, jag är fan lika som jag är här. Och sen har jag typ, och sen har jag typ två. Har du runta? Och sen har jag typ 2000 visningar. Ja, något så. Och något mer. Men alltså jag har typ 460 visningar och 13 prenumeranter. Jag lovar dig. Tryck på den igen då. Men du kommer hem, skulle inte, alltså, tryck den igen då. Skulle du inte också göra en video, herre? Jo, jag ska göra det. Jag la ut en mördarvideo igår. Alltså, ingen sång då. Vad fan, det trycker på alla möjliga knappar. Menar du på... Nej, tryck på start. Menar du på Roblox, eller? Lyssna nu. Piper den nu? Det kan bli din vecka. Tryck på den igen. En till. Och sen trycker du på den. Så! Ja. Jag gillar tydligen min klocka. God man har tydligen en skola för små barn. Mm. Jag lär dem hur en domarklocka fungerar. Ja. Så, bra, du satte på lampan. Ja, du har lärt dig, Kasper. Vet han inte dum nu. Han kan. Han är smartare än vad man tror. Så jag leker med den nu. Och sen bara smasha ner den. Ska vi sätta den på din hand? Ska vi sätta den på? Den är lite för stor för dig, Kasper. Äsch, det går att använda. Liksom han har min klocka som jag hade. Ska du sitta där? Rö, god man. Ska du inte köpa en Rolex? What the fuck? Rolex är den klocka. Jaha, nej, den här duger. Vet du jag har tidtagare ur den här, det gillar jag. Ska jag dra åt en hårdare? Vet du hur dyrt den är, Rolex? Nej. Det är jävligt dyrt. Det kostar några tusen. Min kompis, vet du, för han har typ 3 stycken, tror jag, Rolex. 3? Ja, 3 stycken Rolex. Hur jävla rika är hans föräldrar? Ja, jag vet inte, men han har köpt en där. Han har bra kontakter. What the fuck you say? Kasper, ska jag sitta fast den? Mm. Ja. Efter den här videon så kanske vi kommer göra kontakt och två videos om det, men det är inte. Och sen kommer vi... Spela en FIFA 15 match, kanske på matcher bland annat, tror jag. Landskamp kanske. Minns du Tyskland och Portugal då? Ja, alltså, vi snackade om match som vi gjorde. Jag var Tyskland, han var Portugal. Så jag fick bli straffad, så jag hade 5-1. Just det. Ja. Ja, där var det. High five med den här då. Ja. Oj! Vi har så roligt mot framme. Tryck på mod. Yeah. Nej, det är light. Det är lyse. Den. Du måste lära dig engelska snart. Nej! Ja, där. Den knappen. Bra. Så. Vad står det nu då?
00. Ja. Så trycker du på start. Ja. Nu tar du tid. Det. Ja, men som ni vet så är jag fotbollsdomare och har den där klockan. Ja, det är tid. En gång fick jag hjälpa till dig och vara linjedomare. Han var linjedomare. Han var grym. Ja. Vi gör det tre då. Ett. Jag fick inte vara med. Du måste se på den här filmen, Big Bear 6, förstår du varför? Det här han gör ju så. Så, vill du ha vad jag gör då? Vill du ha då? Nej. Men säg det då. Så. Är du här? Drick upp din sprit. Drick upp din sprit. Nej. Kom igen. Men du gör det. Okej. Okej, vänta, Kasper, vänta. Hallå. Vänta. Ni två ska dricka samtidigt och så tar jag till. Kan ni klocka? Jag måste ta tid nu. Så. Check. Jag säger till när ni kan börja dricka. Okej. Den som kan dricka längst vinner. Okej? Okay? Förstår du, Kasper? Mm. Drick som kryddan. Drick längre än Christer. Drick mycket mer. Okej. Ja, skåla. Klara, färdiga, drick! Ja, vi har vinnare! Men jag... Christer vann! Ja, men jag har större... Ska jag tävla med Kasper nu då? Ja, jag har större... Ska vi tävla? Nej, sluta dricka! Jag har större... Okej, du går på här nu, Klara! Vilka? Kör! Vem är den där? Jag är olillig. Ja, fan, du vann! Han vann! Det är min bror där. Här är mannen. Bra man. Mm-hmm. Så det där är min lillebror alltså. Hopplös vinner du med mig. Ja. Ja, men nu ska vi se. Det är fredag med dig med sin gamer idag. Ja. Va? Är det? High five. Jag har ett YouTube-namn. Jag har ett cookies är mitt YouTube-namn, inte Google-namn. Okej. Okay. Så du vet. Okej. Okay. G-O-G-G-I-S. Ja. Ja. Som du kallar. Alltså. Ja. Fast jag kallar det för Google. Ja, Google. Ja, för det är roligt. Men det skulle jag också gjort om du hade väl som heter Babel. Ni kan även ta och... jag finns på Ask FM. Ja. Så du kan ställa frågor. Och kan jag ha en Q&A? Vet du, jag har Twitch. Twitch.tv? Ja. Twitch.tv snusing The Amazing Game. Ja, jag streamar, ni kan se, ni kan till och med chatta tror jag. Jag menar att jag kör. Så kan ni, jag kommer vinna! Liksom, kommer du vinna? Så kan ni snacka vad som är. Nej! Men liksom, ni får gärna skriva i kommentarerna vad vi ska snacka om. För att vi har inte så gott om idéer i våra huvud. Vad är det? Tack! Och är lite speciell i dem. Vi gör med dem. Ibland. Eller går det? Eller? Kan jag få smaka lite? Eller då, vi är lite... Ska jag smaka, Kasper? Vad säger du? Alltså, vi är ju lite så, men alltså, det är bara ibland. Oj, jo. Nej. Det är typ bara bubblorna. Ja, jag kolla på min kanal då. Jag är längst ner. Jag vet, men det blir så. Gå in på min kanal så jag åt dig. Du kan när du spelar in det. Jag vet, men jag gör snart. Ja, vad finns det mer att prata om? Det här är fredag med The Amazing Gamer. Skriv i kommentaren om vad ni tycker om hans lillebror. Ja. Om han är gullig, söt eller någonting. Ja. I alla fall han kan dricka här. Kasper, du vet om att tävlingen är slut. Tävlingen är slut. Ja, men du vet han kommer bli nykter. Jag är väl drickad. Tryck upp den. Kasper, drick upp den. Tryck.
Kasper! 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 Ja, jag går till församlingen. Ja! Är det? Ja, men vänta, jag kan lägga den där. Ja. Ja. Lägg in den i den påsen. Så. Mitt hemliga pantförråd. Jag vet! Krille? Mm. Aha, ska du sitta i mitt knä? Krille, sen när vi, om vi ska ner på stan sen, ska vi ha fem träff då? Ja, om de vill, om de kan, om de vill komma. Eller. Ska vi säga så då? Klockan ett eller? Ja, om ni vill komma. Ja, klockan ett är det fem träff nere på stan. Ja, för gick det om ni går upp? Vänta! Kom bara dit annars. Ja, om ni vill ha. Där skriver vi autografer. Ja, autografer, kanske ta en bild eller någonting. Ja. Klockan ett. Om Kasper, det räcker för fan, du slår ju sönder den. Om en timme. Tryck på reset. Reset, ja där. Tryck där. Ska vi bestämma om fast det vi tar? Ja. Ja. Men, Kasper, för fan. Nej, fan. fan. Nej, det är min klocka, hörru. Min klocka. Hörru, Jenny, då snackar om man kan. Ska vi avsluta nu, eller? Ja, vi kan börja först det jag har en med du ut där. Ska vi ta det vid tufft-tåge? Ja, eller andra är vi nära där. Det är tuffis. Om ni bor i Oxelösund, och ni vet vad tufft-tåge. Där brukar vara, där. Eller typ vid... Eller vid utanför ICA där du vet, här finns bord och allt det där. Ja, vi säger det. Vid ICA utanför ICA vid altanen där med massa bord. Ja, om ni kommer... Det där är ont, kanske sluta med det. Kanske ta en foto och autograf och... Ja, försöker du det? Ja. Ska jag slå? Kasper använde min hand som en vapen. Hörru, lyssna. Det är allt fler gånger va? Ja. Men tack! Kom ihåg, jag tror vi ser väl där vi utanför ICA. Vi vet där vi finns där de här bänkarna och bordet. Ja, där är det typ. Typ där Alkersarna brukar sitta. Ja, typ. Om ni vet där ni går. Vad fan vill du mig? Om ni vill se oss så får ni... Nej, förlåt om ni inte ser mitt ansikte, men Kasper han gillar att reta oss med mig. Ja, och sen i alla fall, då syns vi att du har det så bra. Då syns vi i nästa video och sen ser vi hur det ser ut. Vi gick på stansen och har fast på 5:30. Ja, klockan rätt, kom ihåg det. Vi skriver det, beskriver det. Ja, men nu tar vi en broker för att den där jag var. Ja! Här har ni. Varsågod. Hallå! Ja, nej då. Vill han säga hejdå men inte jag, kan inte. Fuck you bitch, nej jag ska bara, hejdå! Ja, hejdå.